Tjena grabbar. Hallå eller? Hello. Ja men tjena. Natt kan man elda på satan för då är det negativt. Elpris med minus 2 öre per kilowatt. Åh helvete, åh jävlar. Får man tillbaka 2 öre per förbrukad kilowatt? Jag vill elda länge idag. Ja, precis. Jag har inte tid ska elda. Går det åt el när du ska elda? Ja. Jag menar alltså bränna på värmen. Kör 40 grader inne. Tobbe går och drar igång kaminen. Men nu jävlar. Jag är ingen sån här sniken jävel. Jag ska elda upp skogen istället. Hello! Tjena! Hi! Hello brothers! And sisters! Hello! Hello! Hallå! Också hallå! Ja, tjejen! Obinära eller icke-binära eller vad säger de? Yes! Icke-binära tror jag. Icke-binära. Mr. UFO. Mr. UFO kvar då? Nej, tack. Oj. Yay! Gott. Nu kan du logga tillbaka med dina world buffs. Ja, yeah. Det är faktiskt buffs jag har. Jag har såna tailoring buffs. Krit och haste. Förstår. Försvinner så fort vi pullar bossen bara. Gör det? Ja. Nej, vad fan. Jag har gjort så jävla mycket jobb på att jag ska vara här nu. Bara ställer gräften med paller på den. Jag fixar min, men jag vet inte vad ni brukar ha. Jag fixar. Det är 22 här inne. IRL buffs. Nu är vi på banan igen. Hallå gubbar, hallå gubbar. Hallå. Oj, jävlar, jag har en damage, säger jag. Hurry up. Hurry up. Fy fan, den här gilden är spare no expenses, alltså. Råd. Oh ja. Måste jag förbruka i kapp det som inte går åt i raids när vi tar någon cook. Sant. Vänta! Nej! Det var en svag start på den. Ah, uff. Shut down direkt. Ingen som har en extra fiska på sig. Ja, han har fått 4. Oh yeah, ah. Nej, men vi får la buffa och börja springa. Vi kan inte stå här och vänta på candles.
Chippen, sa du, jag kan inte lägga Batcast eller Costume på dig. Vi skulle inte börja Spider, va? Vi skulle börja med någon krångliga. Så vi säger vi måste anstå. Stå still. Kan vi. Need int buff. Aj, jävla. Det kan du få kasta. Försöka skjuta wand på kvarn, men han står ju fan inte still. Nej. För att vara Masters of the Arcane så är de inte så smarta, möjligtvis. Det är fruktansvärt smart. Klicka här bak, klicka här bak, klicka här bak, klicka här bak. Ja. Jag måste upprepa, annars så springer alla fram. Nej, men ingen får jag inte testa min nya yxa. Varför? Why då? Drog du en dekonchant på dig med av en, eller? Ja, ja. Jag måste ju plocka allt. Nu är alla, vet du. Bossarna bara kommer smälta. Vadå, får du inte testa yxan på denna? Det borde vara typ patchwork. Borde vara den våta drömmen, eller? Ja, ja, men jag är ju tank. Jaha. Måste du vara, då? Unlucky. Jag kan tanka om du vill. Det är fine. Får vi se en björn på Fabis? Hur mycket HP kommer vi? Nej, om vi ska... Ja, i och för sig, du har väl lika bra gear som mig som tank. 32 har jag i björn. Nu. Med buffs all. Jajamän. Det var ju en krutt. Ja, då är det bättre. Ja, det är en klen björn. Ja, ja, men vad fan, patch 10 var ju inga problem. Andra gången. Ja, första gången skiljer vi på Max fortfarande, tror jag. Unlock. Unlock. Osakom. Nej, men vill du Max så får du väl ta av en spot och få han testa den här gången. Yes. Nice. Det blir bra. En pars på patch i alla fall. Jag var lite ofta när vi stod buffade. Fick vi i table, eller? Ja. Är någon som kan trada mig lite, eller om vi slänger på ett nytt? Kom hit. Hinner vi, eller måste vi släppa något här? Nej, men jag tror där. Nej, jag fick. Tyd. Ja, men jag tackar. Ja, folk, tank och så vidare som ska. Ja, tank. Vem har tank ta bossen, då? Gör den. Kör du, Tobbe. Ja, vi går nästa. Ingen stress. Vi går nästa. Yes. Ja, vad ska vi göra? Ja, ah, okej, okay, då nu kan vi nog... MDR Vinlux. Ja. 3, 2, 1.
Hur mycket max HP har du tagit? 38 nu. Ligger du på? Det ser ut att vara 35 bara. Come to vigilance. Kasta på mig. Om det är lämt. Jag tror jag lämt det, vet du. Appa är ju med på det. Så okej. Hitta den. Jag kan kasta salv på mig själv. Så lär jag sig sen. Ja, vi närmar oss. Flyttade han sig mitt i, eller vad? Ja, han blev puttad i slutet, tror jag. Oh. Nej! Nähä? Jag trodde jag sprang rätt in i slime. Jag tror Rocky's Boots hoppade snett. Fan också. Oh my fucking god. Oh no! Ja, han bufsade ju. Det blir inget mer. Helvete. Done goofed. You done goofed this time. Nej, raka bollar. Har vi någon healer på det? Ja, kan jag heala mig, tack. Vad hade du för coola buffs då, Prinkel? Eller då? Nej, det var bara tailoring buffs. Mm. 20 crit, 20 haste typ. Ja, det är ju ingenting. Nej, men det är enormt det. Helvete. True. Ja, jaha, nu är puls. Grabbelös grabbar. Can we do it? Jag stannar tankar och tankar skit. Do it ifall det skulle hända någonting oväntat. Rolls. Fy fan. Ska vi vänta ner den eller ska vi... Kan hämta den om du vill. Parsa på den här. Jag kan hämta själv också. Det blir väl. Jag
tänker man om man vill para så blir det väl ganska mycket svårare om man pullar igång den där uppe. Han står ju borta så jävla länge. Mark på sprinkler var ju för. Och Mark, ja. Och då ska du båda Mark och Mark? Kings, sorry. Yes. Ja. Lite trött i huvudet då, känner jag. Varför försvinner inte den jävla rutan? Fan? Är det något som inte är utrollat eller? Nej, jag måste stänga den automatiskt. Det är någon kvar på surplus kanske? 3, 2, 1. Springer vi bakom bossen. Ja, men inte dit. Framför. Det är perfekt. Ja, fan, är det min placering? Fy fan. Chipex. Åh, big. Goda. Snyggt. Fan, det är mycket schamaner idag alltså. Det är jävla army som plockar upp ads. That sucks. Trada nu, så jag blir av med skiten. Ni som har vunnit för trade. Stå kvar annars, du kan bara rolla ut. Alltså från bossen så kan vi summa det här uppe sen. Monto vann. Det blir ju inte automatiskt tradat, det är det som är. Som det brukar bli. Det finns en inställning, det är automatic trade. Det verkar det bli. Ja, jag vet inte fan vad det är som händer. Ska du ta ads på glött och Tobbe om du ändå sitter i pratar? Ja, kan jag göra. Svåra. Men jag tror det är mer damage på ifall det bara du skulle ta adsen. Gimli. Ja. Du får ju byta om du vill. Jag tycker inte att det borde spela så stor roll, men det spelar inte stor roll för mig i varje version. Jag just kan ta adsen. Just den piloten, bra jobbat Tobbe. Blir... Gå för disenchant, så fuck it. Ja, så... Det vet ni bättre själva än ni vill göra. Jag har inte droppat den. Trada av en. All rutor är överallt, tycker jag. Trada bort. Vad sa du då? Adds eller bass? Vad ska du ha? Oj, jag kan trycka fel. Jag kan ta adds, det är nog inget problem. Det kommer mer adds nu alltså. Ja, det kommer från sidan istället för mitt. Men då är Vigilance kvar så du kan ju ta en tala. Alla passar på allting där. Och...
går ju alltid fega ur och börjar kajta om det börjar bli. De säger ju när man börjar ta damage som är. Jädra var långt bort då. Kommer han? Oh. Som sagt, måste få ut lite grejer. Det här ska av en fotis. Roller som ska disenchant. Svara in de här små så går jag över sen till de stora kom. Kom. Var det Äpplet som hade koll på höger vänster idag? Maybe. Ja, jag har fan ingen koll när jag har inte tid. Äpple. Ja, jag hade visst push to talk igång. Nej, men typ något sånt här. Trade. Så bra, bort med grejer. Där är alltså höger-vänster om ni trycker upp raid. Ja, kom på att vi ville ha det så, tror jag. Jaha, vad skulle jag ha då? Du gick till den som... Så, nu är de klara. Kolla igen. Var det Gimli? Du är... Ja. Jag tror du kan gå DPS från här. Så får av en frost. Kolla var det. I raid. Om du klickar O, raid. Jämna höger, ojämna vänster. Grupper. Jag kör frost presence då. Jag ska byta till DPS. Vänta lite. Jag får tillbaka dem i grupp 5. Då ser dem. De är rainframe. Yes! Han är här, här borta. Ja. Idag klarar vi shocking. 5, 4, 3, 2. Vad är det tycker jag? Ja, rör er snabbt när vi kommer över på den sista plattformen.
30 på vänster. 35 höger. 20, 18, 15. Vänta lite här. Ja, vila vänster. Oigen måste... Håll lite på stallag, vänstersidan. Kör på. Pumpa, pumpa, pumpa. Kill it. Nej. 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 Jag fokuserar på debuffs. Och rör i direkt. Danger, danger. Är det bara där? Coming up. Får du vänta innan du springer in i gruppen tills du får en debuff. Så håll dig utanför. Jag tror du väntar ända tills du får en minusbuff. Byt sida. Ja, så nu står jag kvar här då. Ja, om du får plus så står du kvar. Yes, sir. Lite. Danger, danger. Nu kan du smyga in, ja. Perfekt. Priority shift. Danger, danger. Spel krascha. Ja, det var tur att det kraschade nu. Det var chocking. Hela datorn blev helt chockad att vi klarade det. Vad fan hände? Military. Japp, military. Vi körde väl ut 10 också, eller? Ja.
Vad är ni grabbar? Nej, jag ska vara en gammal klassiker. Jo, så du får ingen loot. Så att du är offline. Jag behöver inget. Nej. Han vill inte ha chest heller, hörde jag. Va? Den där behöver. Ja, du sa att du inte behöver något. Oh, men. Fan, det är en soundspec man ska ha. Japp. Det är skitkul. Får man all. Så rolla för off-spec conquer legs. Pass ser ut som. Den sträck, det är pass eller? Ja, det är pass. Ah, okej. Okay. Får jag fel rut upp, såg jag kanske. Ja, pansar börjar med grön. Så, lila. Vi kan testa när han är död och de ska släppa dem och ni håller den i brallan ett tag. De threat resetter det varje sekund och springer omkring fan hela tiden. Så om ni väntar med DPS så ska vi sen gå och plocka upp dem och få en jävla kontroll på dem. Men vi boppar på resten som vanligt. Men DPS, speciellt caster, kan ju vänta lite. Jag var inte med på rebuffen här, så sorry. Sorry, var jag på grön eller Uffe? Lila. Lila. Kan jag få might? En minut kvar. Five, four, three, two. Death Knight red. Death Knight pie, apple pie. Okay. Shadow Resaura, ja. Nej. Ja. Yeah. Upp och resetta. That sucks. That sucks. Ressa ner eller ska vi spränga in? Vi ressar. Men vänta på reset så att setet går ut. Ja, releasa inte. Det är för svår inför instruktioner för mig. Kliar i fingrarna. Det gör jag gärna. Ring av Shadowless. Aura!
vänta lite, de har inte gått tillbaks hela vägen här. Det går jävligt söligt om jag är understudies. Ja, men det är det. Men det är som ni kan rassa med, jag lägger hellre med måste in. Det är bara releasa nu, så kan vi sammana. Bara för upp en warlock här. Det var inte andra releaser, jag tror. Många som... Releasa väl när vi är på tuppen, så är man importer i så fall. Alla blir ressa, det ser ut som. Ja, vi har många som kan ressa, så det går nog lika fort. Det som ligger där uppe, så några kan ju vänta. Alla är redan uppe. Alla är uppe. Ja, men vi behöver samling portal ändå, tror jag. Ja, det är en uppe, så lugnt. Vi har lag typ i mitten, så är det liksom. Vad sa vi? Var det random break för Chalmers som var den varje gång? Det var min som breakade det, så det fuckade upp lite grann. Ni breakade också, så någonting fel var det. Ja, ja. Det är tråkigt. Vad många vill du ha, Kalamist? Vad kostar en stack? Jag har ingen aning. De ligger på 7 nu enligt min. Styck. Sjukgull. Okej, vad fan blir det då? Kör. Ja, det blir skitbra. Tack. Cool, tack själv. Tur att man har med sig mycket. Jaha, jag glömde. Eller jag hade några kvar. 7 kvar. Ja, 19 till om du behöver. Det lär ju gått om man failar så här, va? Jag ska. Jaha. Let's go. Låt oss gå. Äsch. Five. Four. Three. Two. One. Nej, min bara breakar hela tiden. Så för nära. Nej, fan. Jag tror du min. Oj då. Fan. Har du Minecraft Rogue 5? Nej, det har jag inte. Men det har inte varit några problem med innan. Det har inte jag heller. Men det var med spelhit. Ja, jag har hit. Annars så är det nästan mandatory att ha om man inte har hit. Ja, jag har inte hitgear på mig i alla fall. Fan. Hur mycket kommer det upp idag? 190. Hur många procent? Jaha, du 17%. 7,24 bara. Ja, det ska räcka. 10% blir det då med druids. Men hitten är väl bara för att träffa, ja, inte att de släpper, va? Det sa det som är. Ja, det är det. Alltså, jag har ju träffat alla, men sen så bara breakar den direkt. Akta er så ni inte går fram nu, understadning. Ja, det är en guard här som är CP. Han där är ju vilsen, han. Ni når inte mig, eller hur? Fan, gör han kvar här? Jag sladdar också så här. Jag tror inte vi når det där nere. Får vi lyssa droppen på portal som man... Olga är bara går hela vägen. Han är precis nedanför rampen.
Ja, testa att stå så långt bak som möjligt. Får inte dra för långt, fast i och för sig mankontrollen är rätt lång range, va? Tänker sig man inte dra för långt också. Men om man tänker orbsen när man tankar där liksom, det är väl typ man står där nere precis nedanför rampen och sen kan man ju dra bort den typ till andra sidan ringen. Det går ju att ha en men, stolpen är typ buggad, du kan ju springa över hela instansen. Alltså den brukar aldrig på range, tror jag. Ja, 10 manna, den är ju dubbelt så lång range på en MC. Jag vet inte, visst du kan ju testa med glyffen om du vill, men egentligen om man är hitcapad så borde det ju inte spela någon roll. Ja just alltså, det där, det, jag breaken där ju. Jag respekar Shadow nu också så det kanske blir lite bättre dessutom. Det är ju som sagt som Kalli sa, det är ju på glyffen är det ju faktiskt break också. Exakt, det är skillnad, det är inte bara resist hitcap, det är break. Ja men vet du att det räknar på något annat, alltså att den checkar väl då om den ska break eller inte, men om du har max hitcap, för det är ju 17%, ger den någonting om det är hitcap, för det är också 17%. Det borde ju vara hitcap som gäller både break och hit. För de är ju level 82, så det behöver inte 17%, för det är typ 6% så är hitcap på level 82, det borde egentligen inte vara det. Ja, jo, det är väl bara glyffa om ni har. Så, om vi har det nu så fixar vi det här nu. Det här har vi gjort förr. Aj. Shit happens. Yep, let's go. 5, 4, 3. Börjat min. Bryter hela tiden. Vet vad det är. Är det att vi gör damage på dem? Det ser ut som att vi hade recklessness på den. Om det gör något. Nej. Det här. Har du stått så långt upp innan som du gör nu? Ja. Det är stått där. Det är nog lite för långt där tror jag. Kom lite här då. För det är varje gång du springer på max range där som den släpper. Dra bossen mer. Dra bossen, är mig. Nej. Gå inte. Jag kan resätta dig. Så, tontat. Lykt boys. Pansar står nu, då står han längst upp. Och sen är det precis i början på det gröna på ringet. Det måste nästan vara max. Tånta. Jag kan släppa. Jag kan släppa mig inom 3, 2, ja. Där brukar han. Måste vara att du max-rangear den där, va? Tror du det? Innan. Jag vågar nästan satsa pengar på det. För du har typ på exakt samma ställe hela tiden. Men det förklarar ju inte Fuffus innan om han stod nära liksom. Nej. Om det inte var att han var för nära då, men det är ju... Ja, vet fan. Står man för nära har man ju disrupting shouten. Ja, det är sant. Ja, jag kanske bara skulle gått in i Shadow direkt också eller något, jag vet inte. Det var dumt av mig. Sorry. Ja, ja. Det är en jävla skit på oss är det. Men nu tittar vi på framåt. Ja, alltså att vara beroende av typ mer eller mindre halvrandom grej också. Det borde inte ens vara en grej att de
resistar break kanske, att man ska rotera eller något. Men... Satt in mig i loot council igen. Ja, det är Tobbes loot council i så fall. Jag har lite så. Och folk springer och pullar och får hon har rutat en tackla skärm. Det blir lite spicy att plocka upp dem. Jag vet inte, det är Bass som har satt upp det, så jag kanske han som ska... Nej, jag har ändrat på det lite efterhand. Säkert optimera. Ja, det finns alltid lite tuna här och lite tuna lite där. Award. BOE Shoulders till Uramir. Grattis till Epic Mount. Äntligen. Här har vi off-spec-roll på ett neck. Det är ingen som har en massa Seronite-bomber med sig. Jag glömde till i mina lådor på banken. Jag har lite bars med mig om du vill crafta. Går jag har 40, du kan trade och chippen. Chippen, vart är det då? Där. Vadå, what? Vad var det bars med hit? För en chant. What? Ja, lärde vi oss något. Jag tror att det var Rangers som fuckade mig. Alltså. På... press service. Vi antar det. Det måste ju utredas nu. Äpple har ju satsat pengar på det här. Ja, just det. Vad? Just det. Just det. Jag har faktiskt vård på det. Nice. Vänta in Victor lite. Och ingen rest. Han satte follow på mig för han skulle hämta en Red Bull, sa han. Och sen kom jag på att jag är Emily. Och han är kloff. Rätt in i VVn, vet du. Fan vad taskigt. Han är restad. Var det någonstans att han skulle gå AFK här, eller? Mm. Han var aldrig rask. Han tog med sig tangentbordet. Du får sätta folk på mig, Victor, istället. Max går inte lite på. Ja, alla let's go. Börjar dricka, så ska... Hur gjorde vi med en till tank? Vi hittade det. Ja, okay. Vi kör på. Ja, just det. Nu är det skitsamma. Immortal är kört. Ja. Never mind. Det var aldrig dött någon här, eller? Nej, jag bara tänkte... Jag var fortfarande immortal-tänket. Nej, kvar. Du fick välgöra den Ghost-klatchen, nu är kvar den här. Mycket bra. Jag har skyddat den väl. Mm. Alla har fått nytta av den. Slippa se Thomas gubbe. Ja, förlåt. Alla ska skaffa den där. Så vi kan vara dvärgar allihop. Va? Vad fan får man ta i den? Köpa för 10 Uldar grejer i Stone Peaks. Det ska jag göra sen, kan jag säga. Bara så alla vet, man kan träna Wonder. Vad kan man det? Ja, vi har bara en hjälte står här. Jag kommer ihåg första raiden när det var en hel grupp. Det var ju svinbra, då var man inte maxad i år. I lifehack. Vem då? Ja, ska vi köra dagens shame på folks ranker här. Uffe har Mindflay på rank 8, det finns bättre tydligen. Kimberly, han har Redemption som kan uppgraderas. Han har rank 1 för att jävla ställer. Oh. Det är faktiskt med flik, ja. Uramir, du har bättre Mark of the Wild. Jag har lagt ut den nu, det är lugnt. Bra. Oj, oj, oj. Ja, den är ju lite grief. Jävla ny grief. Nu kommer det whisper. Ja, men det var ju single target, det var inte en gift. Ja. Plus att det är off-spec, uppdaterar inte off-spec. Barsen. Oh, ja, Rami, du är ju duktig på undanflykter, det har jag ju. Nej då. Bara jag som buffar ändå. Sant. Vad fan är det här för jävla? Det står och lallar, vi ska ha två tanks här. Så står det death grippar i DPS-spec från mig. För helvete, får ni lugna. Måste jag DPS, ja. Och förstöra för andra DPS. Ja, det får ju vara om du vill göra ett tal som två tanks.
Måste ju vara lättare för dig som tank om du har två tanks här. En som står här och plockar och en som står där bort. Kan du stå still där bort, slipper du springa runt? Jag står alltid still. Skitsamt. Ja, vi har väl kört så här sen ever nu. Vänster och höger, alltså en varsin bara. Det är dags va? 5 sekunder. Ja, upp en trap om ni hinner, Hantes. Lost presence. För att mitt kaffe var godare i början av raid. Åh, oh, det är så här fesium, vet du? Ja, knappt det. Knappt det. Precis när du sa det så kom frugan in med en skållhet kopp te här. Det är riktigt gött alltså. Kastade den på honom och sa, jag vill ha kaffe. Ja, jag hade fan ut den direkt. Vad fan är det här? Back to the kitchen. Back to the kitchen with you. Oj, det har gått vad jag hoppas. Hon har inte då. Jag var en stekpanna i skallen. Jag ville viska lite väl mycket när han sa. Kanske har jag gett den där kopp teet och sen tittar de på det lite så här suspekt liksom och så här, och sen dricker du det som singlar du ner. Ja, förra veckan var det A-traktorerna. Vad har vi för fråga idag då? Jag hörde att det blev nedskjuten idag på radion och A-traktorerna. Det kommer inte bli av att de EU kommer inte banna A-traktorer, men eller heter det, förbjuda det. Fan! Men det, vad fan, lagarna för körkort skulle ändras tror jag, antagligen. Så nu måste alla åka i med... Nej, jag har strakt och skydd. Börja satsa och bara köra rakt in i dem. Poäng, varje du tänker. Yes. Ja, men något som kan vara bra det är att de faktiskt får lära sig att köra A-traktor. Nej, kanske jag ska vara med. Men vi ska inte gå till den bossen du tror. Va? Va? Ja, vi ska... Aha! Eller va? Ja, nu när vi ändå har dött en massa, får vi passa på att testa. Vi ska ta 3, men vi går till Holy Bolt Johnny och kör. Om man dödar han nog snabbt så hinner man döda han innan man kastar första. Okej. Ja, så alla fokuserar det. Vi testar om vi hinner det. När vi ändå ska testa saker. Ja, det blir glorious när det blir en holy bolt som tjejnar genom 25 pass. Ja. Oj. Det är någon som typ mutar sin mic lite till och från. Som sprakar som fan. Han stampar på den när han ska muta den. Ja, låter ju som det. Om det nu är muta de gör, jag vet inte. Då om vi kör 3, då behöver vi bara en tank här nu igen då. Det var långt det. Det är bara iceblocka, det är lugnt. Trash drop idag. Dåligt nu. Kommer på höger här nu med. Vi är inne om vi springer in. Ja, du hostar någon 25-manna nax i veckan, Kylian. Hunting call droppade. Det blir en allt på run på söndag med en grupp som heter, eller med en guild som heter The Boys.
Oh, The Boys. Yeah. Brorsan som spelade Priest, han är med i The Boys. Vad fan, då kanske vi spelade med honom förra söndagen. Han heter Dödsprästen. Då gjorde vi inte det. Nej, han var... Nej, det var han inte. Han var tvungen att sticka på middag med flickan sen. Hit fort ska vi. Behöver vi springa med någon av dem eller behöver man inte göra sånt? Nej, de kommer tillbaka. De borde komma tillbaka. Borde komma tillbaka. Jag har inte hållit på och byggt späck och så här. Skulle jag göra någonting här eller? Nej. Vi prövar, vi har ingen Immortal på Underline, så vi prövar Nuka 3. Och det lättaste som Nuka 3 är väl att stå i hörnet med hon som lägger svarta pölar. Men då ska ju alla sen springa in till grön och då känner vi ihjäl varandra. Så vi får bort grön först så gör vi det ju så snabbt som möjligt. Så, och det tar typ 20-25 någonting sekunder innan han lägger sin första special ability. Så om ni är, vi drar belen här, så om ni är nog snabba så ska vi hinna döda. Jag har en tank nu eller? Ja. Då bara rånjuk på honom. Ja. Sen måste vi döda rätt snabbt de andra också för stärk som det tror jag ni fixar. Ja. Det är inte vi säpade här eller? Om alla står i en klunga här. Ja, tanken är ju att han ska, alltså ni kan ju sprida ut eliten om ni vill. Men sprid åt det här hållet i så fall för dem. Eller ja, ni måste nog stå ganska nära. Jag tror tanken är att man måste döda honom innan den första kommer och det ska funka. Vi testar. Är det inte Cecilia som ska dö? Jo. Jo. Det är det gamla Marks. Men ja, tack. Om det blir lättare. Så. Jag tror det blir förvirrande om inte Skall ska dö först. Det kan gå åt helvete i så fall testar tre andra hörn. Men som sagt, ni kan ju tänka själva, om vi dödar tre och så har vi bara en kvar och så ska alla hit ändå, då har vi problem med kvar. Så det bästa är om man kan få bort dem. Ja. Vi ser vad som händer. Någon kan ju vara med och ta ont om det kommer någon på mig eller någonting med healager. Vem vet. Det bara ben direkt, ja. Ja. Okej, okay, jag väntar inte så jävla länge med den. Eller ha där, okej. Okay. Ribben där. Yes. Oj, där kom den. Jag vill inte alltså. Lyfta folk. Ja. Om vi ens ser till eller? Jag kan ta upp dig. Nu har meteoren gått så det bara... Stack high. Stack high. Kanske skulle jag döda meteorsnubben där först. Ja. Alltså egentligen måste vi döda båda för det är ingen som kan ta jävla tankar. Så är det då för alla drog egentligen. Nej, jag vet inte heller för alla drog. Jag hade kunnat tagit 6 stacks liksom. Precis. Ja, jag måste dra nu tyvärr för jag dör också eftersom alla andra drog. Kom till in när ni har tappat stacksen, jag kan inte flytta mig. Jag följer ju bara efter mig. Ni måste döda honom innan jag dör på nästa stack så ni får komma. Lägg lite CDs på Jimmy. Ni med 8 och 7 stacks bara... Ja, det lyser sig han inte. Men säg till då innan ni idiotförklarar istället då liksom. Säg det liksom, stanna kvar här. Ja, lite oklart hur vi skulle göra. Ja. Vi sa ju att vi skulle döda alla tre dock. Det sades ju ett par gånger. Ja, det var en ny taktik. Nu testade vi detta också. Vi hann i alla fall inte innan tjejerna, så vet jag. Var det inte någon som sa att man inte kunde köra Titan Squid med polearms?
Jag har känt på det. Stick står jag här med Polon just nu. Du kan ha den i main hand, men ja, inte offhand. Ah. Men då, vi skulle kunna nästa gång då köra bara två på baksidan, ni stackar på tre stycken, men att vi kör två på Siljak istället, tank och healer. Så vi har ju Mortal på gång, kommer ni väl vilja köra som vi har gjort tidigare veckan, antar jag. Ja. Annars om man ska bränna tre på lite lättare så är det förmodligen om vi står på andra sidan mot där vi står nu, och så kan man spara behel tills alla tre där. Men alltså om man kör alla tre, man måste ju committa. Man ska ju inte springa iväg på tre stans. För vi får lägga in lite typ divine sack och skit. När vi börjar komma mot 4-5 stacks, men alltså man dör ju inte av 4. Nej, du klarar 6 om du inte har tagit någon, om du har fullt HP. Fresh food buff. Men det är bara att vi testar i alla fall. När vi ändå har fuckat Immortal, så är det lika bra att testa allt. Mm. Var det två som dog när en tjej var, eller? Jag tror det var tre. Jag kan ge dem leggingsarna till en hons istället. Så. Den här daggen, var ska vi ge den till öppen här, för jag vet inte hur bra den är. Jag vet inte vad råttunga har där då. Så. Nej, alltså om det hänger på mig så kan du lägga ut den på AH eller någonting. Det är bara lite mer hit. Jag kan hellre vänta på bättre. Okej. Okay. Bara en sån pickup så det blir svårt att lägga på. Jaha, vad är det PoE? All right. Ja, men disenchantar den då. Do whatever you want. Ja, då går den till en hans. Nu har vi ett chest som ska till äpple. Vi får göra så här. Ja, ett t-chest gick till äpple. Det blev något strul där. Ja, tack. Tack. Hur klar? Ja, tack till er som passar på Armageddon, för att jag antar att det är fler som skulle behövt den, men det var schysst. Jag trodde jag skulle få en till off-spekt den här veckan. Det var min lilla fuck-up förra veckan, jag satte Berserking på Polearmen som sök. Var sätter han i main hand? Lite grief, inte köra två yxor som ork. Och en till idag. Ja. Då utspritt också. Så att... Åh, oh, kolla en dagger. Den hade jag väl haft. V-
huvud slår hårt i bordet. Ja, nästan. Ja, på Rogan. Ja. Visst ägg. Ja. Nice. Är det där bistäger? Ja. Ja, för speeden eller? Yes. Jävla 1,4. Oj. Nej. Nu när jag tar vispan här istället. Actually. Ja, om du tycker jag pullar långsamt så är det ofta att jag väntar in Load Cancel fönstret så jag kan klicka bort det så jag säger något inte att jag väntar att ni ska pulla åt. Så jävla långsamt. Eller hur? Jag sa här, Jimmy, gå upp och ta dem till höger nu. Höger. Mm. De är linear bra här. Med dubbelpull, mycket pull. Big pull. Ja, trippelpull. Det blir bra. Har vi... Är du sugen på wrist? Nej, okej. Okay. Bra. Nej, det är lite... Ni får följa med i skallen. Det är... Ja, det är så. Men det är alltid kul. Ja, så. Trade. Gott borta, tack. Men det är en chans så det är nog inte vart. Oj, vem så länge. Fan, Shadow Resistance Aura han tog på i alla fall sen efter Vesuvius. Re-flasks på alla som poppar i början. Har vi tappat någon? Så... Inte please. Jag tappade mig, men nu är det skitsamma. Jag vet inte att du dog. Jag tror att någon laggar hjärnet. Ja. Var det jag som laggade? Det var Uffe som blinkade omkring. Aha. 2, 1, kneel before me, where are you? 12 jag söker där på 25 man, ska vi flytta? Nej, det är bara så. Jag hör nos och sucka, så att det... Allt i sin ordning. What? Där, jag fick det att kvickna till. Ja, de här jävla polloserna så jag slipper bli silencead, för helvete. Gör det själv. Du har ju så mycket gargoyles. Nej, men jag kan ju inte, jag blir silencead. Du har ju fan importera items från andra servrar för att köra det. Ja. Det funkar inte så bra, för jag fick inte igång weakouran på. Så jag har skitit i den här raiden.
Gargoyle. 600 DPS ifrån typ 2K. Jävla skitspäckare. Jävlar vad dåligt head. Lite smetta saker på den. Nej, den är riktigt kass. Nej, jag vill inte ha den. Jag tog på den. Tobbe har gett en tidig sergeant. Jag klickade fel. Fan, bränn den på bål. Ja, faktiskt. Jag klickade OS, men det var fan... inget att ha. Här är BOE gloves ju. Eller även när du sa det innan kanske. Vippen funderar på gloves. Hur ska jag lura dem nu? Det är ju 38 specs att kolla upp jämte de här gubbarna. Vi kör en klass, en spec. Vänta. Ja, ge det till Uffe för hit. Perfekt. Han har glyfs. Ja. Han vann ju också så grattis. Fy fan, kan jag göra skitheden då eller? Grattis Aven. Missed. Ja, Uramir, spörer de andra jävla fåglarna eller? Nah, inte riktigt va. Måste vi trycka på mer G på dig så du gör det? Ja, precis. Ja. Hjälp dem om ni vill hjälpa. 5, 4, 3, 2. One. Jo, nu så kan du dra Divine Sacrifice på första. Ja. Yeah. Gött. Target change. Hjälp dem på väggen. Den bak också. Target change. Kom på väggen. Och ända in i kaklet. Ja. Och ett till superhead. Trevligt.
Plick, plick, plick. Ja. Jag hette det gick fort. Vill du ha Max? Healing är död. Ja. Ja. Åh, jädra. Nej, du vill inte. Okej. Vad konstigt. Oj. Jag fick ett biss-item, crazy. Japp, jag skrev precis till honom om du hundra Tobbe. Det var till honom. Ja, var det typ att det är låg droppchans på den där? Kan vara så att det är 4% och bara på den bossen. Ja, då sa grattis. Tackar, tackar. Congratulations. Får tacka den som skulle varit med och inte är med. Det är sant. Har vi någon som du spelar om? Perfekt. Ja, pets på balkonger och grejer. Bra. Yes. Nej, Emily. 1, 2, 3. Nej, gick inte i combat. Det är som är grejen, du ska in i combat. Uh-huh.
att man håller tummen att det inte är någon BOE. Det är trash. Vad är Necke bra till, Jim? Eller är det en off-spec? Ja, alltså jag tycker vi har fått så jävla många som alla andra att han ska ta ifall jag kommer på något coola om han är så bra. Annars så släpper jag. Utan om de disenchantar annars, annars skulle jag inte ha. Ja, ah, nej, vi kan ge det till. Det är inte bara för något häftigare. Nej. BOE? BOE. Award for this. Fast för att det har hit på sig. Jag tror inte att det är så. Vi slaktade den här innan fasen, va? Sist. Eller? Ja, kanske. Jag var inte långt borta i alla fall. Hur mycket är det att heala här? Det är väl inte så mycket om man dispellar. Och det är inget damage för mig i alla fall. Ska vi testa om vi får till plattformsgrejen eller? Har vi testat förut för idag? Ja, vi kan testa. Ja, jag vet egentligen inget mer exakt än att det ska gå. Det borde ju vara. Ja, det ska ju tydligen gå. Och tanka han där han står nu, så att jag står typ i hörnen närmast där på väg nu. Antar jag, så står han framför mig så ska, ja, Meli bakom då. Och så Reigns i bortre hörnet bakom honom och fortsätter rakt fram, diagonalt. Det ska tydligen bli nog långt så att ni kommer ifrån auran. Så att Meli, eller ja, ingen behöver dansa, man står bara stilla och pumpa. Jag har läst och sett att det ska gå, men det klipp jag såg, det var det från en caster point of view. Så jag såg bara att de klämde in sig i hörnet där borta. Sen såg man inte exakt hur tanken stod. Yes, så Meli står typ precis på hörnet då eller? Och Range står typ där. Ja, alltså Meli står ju bara och slår på bossen som vanligt. Det, är väl, det blir väl min position som är det trixiga. Och Range måste ju liksom längst bort på. Ja, tror du att du vet var du ska stå så är det ju chill. Alltså jag såg vad de står som sagt i hörnet, alltså diagonalt över. Om jag skulle fortsätta rakt fram nu står de i bortre hörnet. Så då längst bort borde ju bli alltså, närmaste hörnet. Så jag måste ju stå nästan nere på kanten i elden. Vi kan testa. Range är osäker på vad han menar så kan ni stacka på perp. Och då kan man ju pumpas med totem som shaman också. Och gargoyle pets. Det kan sagt gå till helvete. Vi kollar. Ja. Vi håller dig ansvarig. Det gör du rätt. Försöka sådär på långt efter. Badlas kanske? Den är uppe. Jag har lagt den redan. Ah, what? Nej, tyvärr inte. Jag har disease på honom, tror jag. Ja, det blir bra. Då tar du lite damage. Eller så kastar han inte den range-grejen överhuvudtaget. Vad är detta? Just det. Gå här. Va? Nej, han kastar inte den. Vad fan hände? Nej, jag vet inte. Vad fan, bugg? Ja, det kanske är någon sån snygg if-sats. If on platform, don't cast. Ja. Oh, no. Bränna bara. Bränn. Oh.
fan. Det funkar. Vi efter den där. Det funkar helt klockan. Ja. Nästa vecka tror jag vi gör ännu bättre, Jim. Då tror jag du står i detta hörnet. Med bossen. Och så står alla range där, för då tjänade vi 5 sekunder när alla positionerar sig med damage. Då har ni rocket boots, hello. Hello? Något är bra. Jag tror, jag vet inte om jag stod lite fel, men jag gick ner i mana. Jag vet inte om jag blev träffad av elden och det drar mana mig, eller fan, det funkar. Det gick typ om, men det kanske var... Jag måste kolla logs innan jag lovar något. Hade du mana för oss i melee också där? Kanske är något han gör. Nej, det är konstigt. Jag lägger debuffen, för du hade debuffen länge innan vi inte spelade. Jag kommer inte ihåg vad den gör exakt. Det var ju något som tog typ halva max HP. Ja, den. På denna så... Jag satt och kollade lite logs, för jag var lite osäker på vilka som har fått vad. Eller vilka som har fått spår och sånt. Och det ser ut som att Melee har haft väldigt lite första spår. Så vi kommer köra grupp 1, grupp 2, grupp 3 och så vidare. Så vi ranged kommer få stå över lite. Men som ni ser så har vi ju Pumlan i grupp 1. Så där trycker vi in Sprinkle bara för att. Yeah, så att baby. Han är själv i grupp 5. Och alla balance-strider, ta er en starfall och kasta bort ifrån er actionbar. Men sprutar man också till spåren eller grippar man den? Går inte att grippa, måste springa till den. Okay. Och dör den inte innan ni ser 5 pers runt den. Hero efter andra, tredje. Andra. Vilken ordning körde vi? 5? 1, 2, 3, 4, 5. Ja, inte 5. Men hero efter andra eller tredje. Vilket är bäst, tror vi. Jag har inte kollat hur långa fighter vi har. Men om vi bara har en runda med CD så kommer vi nästan vänta in alla. Jag vet. Efter första går bra också. Just det. Åh, 3. Så är jag klar. Bra, jag är klar. Ja, då kör vi 3 då. 5, 4, 3, 2, 1. Spår bakom. Spår bakom. Fast du sagt det här. Höger. Grupp 2. Jag kraschade. Ja. Framför. Grupp 3. Och vi kanske höjer då. Vänster. Spår. In. Till spår. Grupp 1 igen. Höger. Grupp 2 höger. Grupp 3 framför.
Snyggt! Ah, fan. Rösten försvann lite där, va? Ingen var ju framme. Grupp 4. Och ni som inte har, annars blir det nu bara. Thomas, spring och hämta den. Inga fler nu, bara bränn. Snyggt byggt. Buffen försvann nu, har du gjort innan? Nej, nej, det har inte gjort innan. Ofta. Jag tror att man har fått en logg med den då. Vi kan köra lite rebuff här med. Vi har mindre än 5 minuter på många buffs. Nej, jag har ingen aning. Det är fight mellan de här shamanerna på det mesta, tycker jag. Det är dags. Jaha, oj, vi kör tydligen. Jag delar ett loot. Jag tryckte red där. Ingen pull time ju. Nej. Du får ta reda på hur länge det här tar, ska få ta in. Kan du vända var mot, ner mot oss lite grann? Det är bra, tack. Du ska vända och grejer nu. Watch your feet. Watch your feet. Find shelter. Jag bort lotrutan här, fan. Trevligt. Ja. Jag ser folk skål lite vägre. Get out of here! Your feet.
ska vi dra bort det här achievementet? Det kan vi göra. Dra lite sådana abominations nu. Idag är väl perfekt. Far, visst du kan väl gå och björn och ta de stora som kommer att gå. Så fokuserar jag på att springa runt och hämta runt. Ja. Ja, ska jag stå på något speciellt ställe eller ska jag bara springa runt och plocka dem som kommer eller? Nej, du tar dem ju bara innan de kommer in till gruppen. Japp. Yep. Då får vi hur roliga av er känner sig. Ibland kommer de flygande så då får du gå när de landar. Men vi körde... Körde du alla? Kommer fan inte ihåg hur vi gjorde. Det är lite struligt att få in dem ibland när det laggar och har sig och man ska hitta dem. Bara man har dem så går det bra. Jag griper in mot Icebound ifall det behövs att han går efter någon annan kloffe eller något. 3, 2, 1. Ja, då är jag totem. Totem. Totem of Wrath. Vi skulle ju pulla extra ändå, men... får vi massa skelett. Akta av igen där så vi inte får ändringar. Kommer på en eller? Nej. Så. Kommer Abos första där vi tog innan. Har ni räkningen? Nej Jimmy, du måste resetta stacks efter detta. Det borde vara 10 va? Kom ihåg skeletten som kommer mot er också. Nu kan du punga på igen. Ta en till så borde väl nästan räcka kanske. Eller vill vi ha mer? Ta en till för säkerhets skull. Jag har inte räknat. Ja, grupp 1 står på mig då som är den lila marken. Då är grupp 2 på Aven som är på den mitten. Orange. Nu jävlar kommer abominations till. Nu är det lite framför mig. Ja. Ett box. Ja. Nu räcker det definitivt. Ja, ja. Du kan gå katt för oss. Ja. Abbo East. Oj. Var ingen som kunde plocka upp. Eller jo, det var lite het. Stress. Puff puff. Fort fort. Nu. Jo, någon sekund. Clear, clear. Mord. En solweaver här kvar.
Yes, döda alla adds som är kvar. Grupp 1 på vänster och... Watch your step. Ja, nu får det bli här, ja. Ja, men vad fan. Vad fan. Watch your step. Heal team. Har vi en rest till på Mento? Döda inte, döda inte, döda inte. Han dör nog igen. Vi får ta en cyclone nästa gång. Ta mentor. Jag har redan röstat mentor, så han fick nog två. Watch your step. Ja, jag har CD. Fischer med dig, Fischer med dig. Watch your step. Kom ihåg att Anta ska hjälpa mig. MD får in ens. Till mig. Heal team. 3% kvar. Ja, då drar vi bil då. Ja. Watch your step. Akta Fischer, Millie. Heal team. Ah. Nej, det är en lös gimli. Bak. Ja, men när jag sagt drog. Ja, oh, men så här fick jag alldeles lätt. Watch your step. Då måste jag flytta i ordning. Ja, flytta lite vänster. Watch your step. Yay! Snyggt! Achievement! Ah, men god, vad fan! Turn and hide! Sickert vapen. Jävlar! Vad kommer få ha 10 man av vapen i sig och där? Ja. Pissrain. Jävlar. Boss! Vad sa du för att du, när jag sök, snipar ut alla heals eller righteous fury eller fan kan du dra så mycket threat? Du hade ju 60 buds. Men jag har råkat få igång, jag brukar inte köra med righteous fury. Jag brukar inte ha det. Ja, vill du dela ut loot innan någon åker eller ska vi fara? Nej, vi kan väl ta lite break och, eller så röva oss mot OS. Så rollar vi om tiden. Vi börjar med den här så. Har vi så mycket loot att vi behöver break? Eller vi kanske vill ha en break ändå? Jag vet inte. Vi kan ta rolla ut. Ja, nu kör vi den då. Men annars kan vi rolla ut allting som inte är på Loot Council och sen så tar man allting som är på Loot Council efter Maligos. Alla port ligger i alla fall. Ska vi sticka alla? Ja. Oh. Tobbe har redan plockat upp looten. Ja, kör OS då. Vi är på lite testhumör idag känner jag. Ska se hur långt ifrån vi är att sörga eller om vi klarar det. Ska vi skita i det? Ja. Hur mycket DPS-spec har vi på alla healers? Det var oklart.
het idag, känner jag. Någon healer som är här eller? Ska vi vänta? Ja, jag är här. Två man eller ska. Det är Frost nu förresten. Är det competitive gentemot Unholy? Och längre fighter är den. Och sådana här fighter som Thaddeus, Krit, bossjäveln och lite sådana bossar. I längre fighterna i alla fall så drar Frost ifrån Unholy. Eftersom det är Gargoylen som gör det mest. Ja. När man kollar när alla sammanställningar låg ända, han hörde före på, långt före på Trash också, så det var ändå lite surprise. Men man måste typ ha en Blood eller Frost va, för buffen va? Eller nej, Shamani är ju också det, ja. Ja, det var det var fett, alltså en Hans Gimp är väl lite för att ha dem på Det är ju bättre än Frost, men jag tror. Om du är här så är det säkert någon som har redan en färgbott eller något. Ja, jag har redan HS-et så. Hur gjorde vi då? Hur gjorde vi då? Ska jag tanka eller i? Jag vet inte, de smet ju iväg de där officer-grampen. Ja. Frågan är alltså, klarar folk att njuka, alltså bursta nu för tiden med 25% buffen? Jo. De gör det.
Jo, alltså det. Det går att göra. Det är väl typ 6-7000 man måste ligga i snitt. Men det är ju hälften av tiden är liksom bloodlust och shit. Men ja. Men då har vi räknat typ på en healer för en tank. Mm. Den har 140,000 raid damage eller något. Det är bra om healers har DPS-back, alla utom 5 eller 2 i så fall. Poly på alla DPS som kanske inte tar oss hela vägen till ens hög. No offense of course. Vad är det? Aven, jag kan inte trada den där parry-grejen till dig. För du har den. Jaha, jag har den. Jag ska jag... Vänta, jag kan ju disenchanta den jag har. Ja, precis. Jag tradar den annars länge, så. Nu är ni tillbaka. Ska vi leka Sörgengång eller ska vi bara... Vi leker Sörgengång. Vet du, alla drar sina off-specs och de är DPS. Och så kör Kimberly själv healer. Vill du hämta grejer när jag söker eller har du på den? Nej, jag har det i bag. Som nu, Tobbe. Och Taz, har du någon gear eller? För? Ja, jag har gear med typ inga sockets eller enchants. Ja, vi gör så gott det går. Det gör nog inget. Vem vill... Sen har jag typ ingen aning om att spela specken, men det borde gå. We trust. Vem vill kajta då sen? Har du något kvar när du har bränt din burstdown eller ska du ta honom? Ja, fick jag tillbaka någon neck? Vad fan hände? Jag går tillbaka det som jag fick innan. Eftersom det är det från Safari blir en bättre upgrade. Ah, ja, okej. Okay. Då kör vi ut den igen. Någon med en taunt, frivillig och kajta. Avön, fixar du det eller? Första draken som kommer ner sen. Ja, bara taunta ut den och liksom spring bort från alla. Ja, alltså du står ju runt, eller? Du står ju och DPSar som vanligt. Ja. När du kommer ner så kommer jag plocka upp den och tanka den. Ni ska ju fan ju DPSar den. Det är 100%, inte en jävla kliv eller något. Alltså det som är singeltaget får ni använda. Sen när sortaren går ner, det är 30 eller 25 så enrager han. Och då blir draken ett där i one shot. Alltså, om vi ska säga för så typ 32% när bossen är där, då tar inte du den lilla stycken. Ja, ah, okej. Okay. Varför sen ska han vara död innan den andra kommer ner? Ja, typ. Men kan jag kajta utanför arenan och bara rocket boosta? Ja, du rocket boostar och så sticker du typ där upp till vänster längs lava pathen där så att han är så eller någonting. Och då får DPS vara aktsamma här sen när det går ner lågt så att de inte får en breath på sig när jag kajtar. Precis, du kan ju taunta och slänga två icy touch eller någonting på den. Du kanske behöver hålla lite aggro på den, jag vet inte, threat på den. Om vi får whelp så får du väl bubbla bäst. Yep. Så many borde whelps. De ju komma in. Och så får ni väl spränga dem och starfall allt. De slår ju inte så hårt att det ska vara något problem. Om någon DPS halvtankar, tror jag. Och jag kommer inte flytta bossen och plocka upp dem i alla fall, så det får lov att gå. Yep. Vi tankar bossen där står nu. Så kan vi panga på direkt. En AFK. Ett. You're a mirror. Ungen kanske har vaknat. Jo. Om ni inte brukar potta innan så gör det gärna på denna nu. Hoppas jag att faktiskt folk brukar göra det. Men både pre-pot och pot under gör rätt mycket damage. En minut till pull, för då har vi armor. Så har vi armor. Ja, poppar man armor potten så är det en minut tills man kan dra pott igen. Och då...
Men min är ju klar nu, Tobbe. Ja, men kör då. Skit i det. Det går ju också. Om du... Om ni drar army mid-fight, så då tankar de i Welfsen när de kommer. De tantar inte bossen. Han är boss-level, men de är lägre level i Welfsen. Så ni kan använda army för att... ta, vad heter det? Tanka. Små Welfs. Om ni inte har något annat att kasta då, så gör det. Everyone is ready. Har ni tradea pots? Ja. Five, four, three, two, one. Avsiktigen i början. Bättre. Typ när vi står mot väggen, men det verkar inte kom. Watch wave. Våg. Står bra. Watch your step. Och akta Fisher, Mili. Akta Fisher. Ja. Alltså. jag var stunnad där i Fisher, så inget pass på den. Av svansen. Watch wave. Jag vet inte. Det är väl enda som stundar. Ja, vi kan se till att inte springa ut utan dö så att ni får... Releasa inte. Sated. Ja, den var faktiskt surprising den. Fischen, den var, kom jävligt fort där, tyckte jag. What's your step? Det fästen såg rätt bra ut, kändes som han gick ner. Men om ni nu blir stunnade får vi ju kolla vad det är som stunnar er. För det ska ju inte kunna hända. Det är bara svansen som stunnar. Det kan vara tre. Så då står vi för nära svansen. En millimeter fel liksom. Ja, den är jävligt stor den. Samma som breathen, så jävla stora koner. Framför och bakom. Man försöker hålla max mili range hela tiden så har man lite mer svängrum. Frågan är om mili ska springa över till andra så range som man ser lite bättre. Man kan ju bara springa igenom. Jag ska göra det i vilket fall, för jag ska kajta sen. Det kanske lättare för... Eller så gör man det när det fischer. Bara löper med li rakt igenom. Kvarlägg en MD också på lilla draken när den kommer, om du kan. Mr. Tennebron. Jag försöker. Ja. Ja, jag fick ju inte ha inte den där bara, men alla blev sprängda ungefär då, så jag vet inte hur mycket man ska. Vem var det som hade en massa pots? Potion of speed behöver jag. Med slut. Jag har sålt av allt jag hade med. Aj, aj, aj. Och jag fick en del av, så jag kan trada några. Ja, snällt. Jag vill bara trada ID Hunter så får du. Ja. Yeah. Har vi la betalt? Hur mycket vill ha? Nej, det är lugnt. Du behöver inte ta något betalt. Ja, tack så mycket. Ja, det blir ju lite spice med Fischers kanske. Nu är jag lite mer stack. Men det är som kan. Ja, nu är det en minut i pool. Ja. Cool. Jag hatar att Army inte resetar. Så jävla dåligt. Ja, just det. Båda bränner sin. Har du kvar arm i valpen? Ja, jag kvar min. Ja. Ja.
Ja, men nu vet vi hur bossen kommer stå, så då behöver vi inte... Kanske lite längre bort, det har whiffat på den lite. Ja, det är lugnt. Men det var bara att det var vissa som var på väg över och så, och nu vet vi hur den kommer stå. 12 sekunder. Stå efter det bara. Jag lägger upp Fairyfire denna. 5, 4, 3, 2, 1. Bort det jävla bot är full med vad fan händer. Det brukar alltid gå en precast av den här, om det nu var jag. Okej. Våg. Bra våg. Nu kan det komma fishers också. Inte framför boss. Inte i flamewall. Watch your step. Fisher Miller. Jag har pannat sig. Watch wave. Tar du? Watch your step. Ah, jag var walk. Någon annan måste kajta. Ja, lava blaze stod jag. Alltså det är ju extremt doable i alla fall. Eller? Ja, alltså bara vi... Watch your step. Inte får så jävla att ha... Belisa inte. Watch your step. Watch where. Jag vet, vi kanske bara ska dö. Alltså jag ska vara ärlig, det är jävligt jobbigt med lava wallsen alltså. Ja, ja. Release. Men om ni når inte ni om ni står. Alltså om jag står i en glipa mellan väggarna når inte ranged om ni står i nästa. Alltså ganska långt bort. Jo, vi kan stå där vi tankar, där vi pullar. Så jävla nära för. Riktigt. Vad sa du där? Det känns som, jag förstår inte riktigt varför alla ranged står så jävla nära just nu liksom. Varför? För healingen eller? Nej. Jag är det jävla därför så jävla nära. Under pull i alla fall. Simulation tänker jag. Alltså det är egentligen bara bättre om ni står längre bort. Alltså, om ni inte gör det här mot källan och sånt där, det finns ingen sån vits med. Nej, precis. Range kan ju stå längre bak, det är skitsamma. Ja, det tycker jag. Ja. Oh. Vänta på. Men tre stycken som beträffar av lärarvål, det spelar ingen roll. Det kan vi inte göra. En minut. Yep. Du får säga till när vi går så får ny timer. Men okej, det kommer förmodligen inte funka om någon dör, men i alla fall om det blir något mer tight så om Aven dör så får Tobbe ta ont och springa. Är det blir ingen. Någon med rocket boots av Tom. Och vi kommer att dressa bara direkt liksom. Så fort nej, man det är ingen som ska dö. Ja. Nej, nej. Men jag menar vi har fyra stycken. Det är bara så fort man ser att någon dör så bara klicka på. Du kan dra timer till Himli om du vill. One. Watch wave. Våg. Dålig våg. Bra för ranged. Jävlar.
Watch your step. Kör Emily. Nej, men vad fan. Du vet, breath. Watch your step. Öppna Kör Emily igen. Försök få bort lava blazen från mig. Watch wave. Watch your step. Is she ranged? Nej, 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 nej. Bort. Hur är det här med range nu? Ja. Kommer. Watch your step. Jok, knok, knok. Nej, fitta. Stannar ni fatt med. Watch your step. Så jävla dåliga. Watch wave. 12%, alltså det går ju mot alla där. Så länge det blir cleant så funkar det. DPSen är där, det är bra. Ja, fast vi hade inte så många döda där. Jag vet fan om vi hade klarat det där. Vi dödar som vanligt. Det närmar sig i alla fall. Ja, det är inte långt borta. Vi har ju lite Affliction Warlocks och sånt borta idag. Det är ganska bra att exekuta en sak. Mm. Ja, precis. Men jag vet inte, hade du kvar Rocket Boots även? Eller hur han har kapt det så snabbt? Ja, ah, nej, det, jag fuckade det där innan. Okej, okay. Så man vill ja. Nå den men som det går kite. Med Rocket, det gör jag absolut. Men jag trodde jag skulle klara det ändå, men det var snabbare än vad jag trodde. Ja, så. Tobbe av en tank här. Vi kör som vi har gjort i den här veckan. Ja. Du rapillet. Jag lägger upp en repairbot här. Här på andra sidan ifall folk behöver. Ska jag ta väl inte? Översitter beteende och lägga på andra sidan världen. Verkligen. Fy fan. Det är så att inte ska i vägen när jag tankar här. Ja. Eller hur? Ja, det var blandad framgång med min science idag. Egan gick väl bra förra året med den här sortaren och sådär. Det är kul att leka lite. Man kan ju inte bara farma. Precis. Ja. Lite flaskor som har gått ut och sånt, ja. Just det. Ström. Jag borde gå på med damageflaska. Vad brukar vi köra hero på första eller andra? Andra. Andra. Och CDs på första då? Alltså det spelar egentligen inte så stor roll om den första lever. Men det är den andra man vill ha bort för att han buffar Sartarians breath så jävla mycket. Okej. Okay. Men nu, jag vet inte exakt hur ni brukar göra, men egentligen vill man ha allt så att den andra ska dö. Och ni får köra på känsla. Jag tror vi klarar oss om det blir lite suboptimalt också. Yep. Kör vi vanligt eller drakan och allting? Vanligt. Ja. Vanligt. Ja, men redo? Yes, box. Five, four, three, one. Jävlar, men oj, nu har man åt helvete fjär. Ja, du har tid när Arfus och Daken och vi swappar och rättar till. Ja, med draken nere. Nej, det är sånt så grej för nu kommer jag försöka flytta.
Watch your step. Våg. Watch your step. Watch your step. Det var andra draken nu, va? Ja. Okej, då börjar jag börja poppa lite coolt. Är du på den då? Watch your step. Får inte bort länge blippar alltså. Watch wave. Och ytta. Watch your step. Får vi upp en hans med eller? Ja, jag röstar tror jag. Watch your step. Jag ser det i alla fall. Watch your step. Ja, jag slösar typ 10 minuter på att försöka rösta där. Watch wave. Watch your step. Nej, drake. Watch your step. Är detta spelar du för ett drake, va? Ja. Ja, det är inte det själva. Watch your step. Watch your step. Watch wave. Och. Tails fire på de här små också. Chippen, får du upp Nosus ännu då tid? Vi kör. Det gör de inte. Watch your step. Nytt. Portal, portal. Jag stannar uppe, alla andra ner. Ah. Se till om du kommer på. Fuck me. Watch wave. Våg kommer nu. Ja, vänta på det. Ja, det är lugnt, det var lugnt. Gå till mitten. Vända oss mot en tree. Det där var konstigt. Kom nära bossen alla, så vi kan hålla allt som här klivande. Watch wave. Bak. Är det bra för Meli? Mount. Droppas varje gång man dör. Hjälp till med adsen allihopa. Amazing. Vi börjar skicka ut den först som det inte går att... Man kan bara ha en bag, va? Ja. Ta mounten direkt också. Ja. Wormholes and... Alla abyss som har mount. Request. Bel jag inte tryckt på. Spoils. Uff, 500 av dem.
Skulle du spara till mountet? Jag tror det också. Jag kan ju få spoils med, vad fan. Luck. Rollar jag precis ett. Oh. Yes. Jag dubblar 97 här. Blir det rejält? Jag vann nu mountet också, ser det ut som jag. Ja. Oh. Stämmer. Fan, vad i helvete. What the fuck? De länsar hela draken, fan. Hade vi... Har vi en wormhole sen till Borean? Oil skulle du ha också, ja. Ja. Var det inte? Det är 3 stycken på spoils, men skitsamma. Jaha, oj. Ja, alltså oj, förlåt. Ta de där spoils, ja. Men... Ja, det är goda då. Vad var det du rollade 97 på då? Fast var det... Jag tog precis wormhole när jag sa att jag skulle få den, men ja. Okej. Okay. Ja. Ja, du får den på Mallis då. Vi drar till Mallis så kör vi där. Ja, än inte uppe länge till nu så kan folk hoppa in. Bäst, tänk snabbt nu. Det är lugnt. Okay. Spår igen. I am quick. Det var ju perfekt, för då kan man hoppa upp och mounta när man står i vattnet, slipper man simma. I like it. Det var planned. Big. Ah, ja, men då vet vi att vi är en eller två resets ifrån och bara surga ner den där bossen också. Ja, som sagt, det hjälper ju alla som kan ha DPS-gear. Det kommer mer surg-taktiker på hard mode säkert också. Ja, alla är nästan här. Ja, ja, det är ju snyggt att säga för alla att vi fixar 3 dagar på första pullen i alla fall. När vi kör normalt. Det har vi ju typ gjort nästan varenda gång då. Ja. Men det är ju en av de svåraste encountersarna ju, så att det är kul att se. På första var det mitt då. Första var väl typ 0 drakar vi körde, för vi körde med en massa randoms. Jag tycker Grobbelus. Nej, jag tycker... Ja, för oss är Grobbelus den svåraste. Skickar ut lite icke 226 saker här från... Från The Boss, som är just döda. Det är skitsamma, det här kan ut. Jag tror att jag ska trada ett mount, men jag har ingen mount. Sorry. Tack så mycket. Jag vet inte fan jag ska få bort det. Ja. Så, abortis. Rätt.
Jag har inte ärende med det där questet. Vänta, jag precis styck. Gjorde du questet? Nej, det är jag glömde ju det. Stick och gör det då, det håsa. Vi summar det. Jag går och väntar en jävla fucking vecka på dig. Det sker liksom på typ på tank. Grej va? Vänta. Hur gör vi det? Det är väl sköld? Är det det? Ja, det tycker jag. Men... Ja, då har du sköld redan. Jag har sköld. Jag har väl sått tre nu va? Tredje sköld. Ska inte han... Jag ska typ byta, men det kanske... Jag vet inte hur lång tid det tar dock. Men ger det till någon annan. Jag har ändå 10 man härifrån. Alltså vad var det jag tänkte på? Om du nu har tänkt trä ut på det så du kan ju ta den. Om du är lite mycket du ska spela på den i så fall. Nej, det blir la en gång i veckan. Raids eller? Ja. Ja, ja. Det är väl stycken annars, jag vet inte. Jag också. 10 manna skulden, det är ingen panik för mig. Men ge max då för trogen tjänst. Eller droppa väl en till styck. Innan han behöver tanka. Jag håller på att ge bort grejer som är tankgrejer. Det här är också en grej som är rimlig om du ska första försing. Kanske raven nummer 2. Ja, men ge till raven då. Droppat en sån där? Har vi inte fått en sån? Det var det där det andra. Jim drar i och sig näcket från quest. Aven, är du sugen? Mm. Nej, jag har det där. Ja, ah, skit det i det då. Ja. That's why I passed, tror jag. Eller något. I don't know. Jag har inte rollat ut det. Nej, så kan det vara. Men jag passar ändå för jag har det. Eller jag kan ta ett till. Ja, nej. Det är jävligt bra, så det är inte så jag har mitt. Nej, det jag får byta mellan det och Heritage, för jag behöver hitta en sån tank egentligen. Ja, då tar jag det. Tack så mycket. Ska men var inte du okappad expertis? Jag? Ja. Fast jag är ännu mindre hitkappad som tank. Ja, i och för sig, DK behöver väl hit mer kanske. Oh. Har du en skulle nästan vara spell hitkappad som DK? Liggande sådär. Dick. Nej, jag har inte fått någon. Kommer väl göra VOA för dem som är intresserade efteråt, I guess. Med så många vi kan. Har lust. 2 emblems. Mountchans. Försöker sälja in det här nu. Ja, men vill man pugga det senare veckan så är det bara att lämna. Nu är den i ryggen på oss, lilla Mally. I'm out of here. Jävlar. Visst, det går inte att komma i den, nej. Jag drar Dark Divines till vänster där borta. Valpen ger fan.
Jag har flyttat hem och dagen på det för länge. Det kommer träffa drakens vänstersida, himlens högra. Jajamän. Skojar. Fan vad du då? Kan du? Jag ska springa igenom. Rätt. Jag tar bakom boss. Den. Snyggt, väl. Var beredd på tredje sen va? Gift. Om det kommer nå. Dots. Bättre för Hunters. Tonta Max. Alla. Händer om han dör här? Han kan inte dö, han stannar på 0,1. Ja, det var ju attans. Ja, då vet ni vad målet är, killar. 0,1 nästa vecka. Late storm. Jämma så jävla casters tar våra... Det är smart. Snodde precis så. Achievement? Spara länge på det där. Där fick min achievement. För helvete. Ja, nu jävlar ska jag execute allt jag ser. Var ju spara. Ja, jag ska också. Stackar på star. Nej, fuck. Ja. Jävlar, du smakar bly. Defensive. För tidigt då? Nej, va? För tidigt. Ja, varför? Nu rör vi oss. Här. Nu rör vi oss. Move. Run away. Nu. Obby, kan urra mer. Move. Move. Men som fuckar ur. Aldrig fuckar ur. Move. Yay! Tryck lotar, jag lotar. Jag har spelat. Yes, nu kan det bli lite kul lootfördelning. Kul. Vad skitlåt väl? Ja, nästa vecka blir det Immortal och tankvapen, äntligen. Han gick så redan alltså. Fy fan, det ser jag fram emot. Det blir kul. Det suges direkt. Easy mode. Bara det var till handskar och sen de här två. Bra. Det heter det. Ja, hoppa ner grabbar. Thank you.
Dalarna då? Ja. Som sagt, ingen måste med Roa, men vi kör om ni vill ha det. Jag ligger utanför nu. Rats, Vubs. Tyck. Jävla svärd, assa. Hörni. Ja, boys, jag tackar för mig.
Jag behöver gå och lägga mig faktiskt. Ha det gött. Ha det. Hej. Tjena, Lutens öde är decided. It is decided. Jag fick allt. Jag såg det, fy fan, bara snoddar han. Helt rätt. Joink. Joink. Visste mig. Grattis. Så jävla snyggt svärd alltså. Är det inte typ den där looken var liknande fast tankvapen i Classic? Att de typ har tagit... Eller? Typ, ja. Ja, men bra raidat ikväll allesammans. Eller vi har voa kvar, det var många som stack. Men vi gör ett försök i voa, ni som stannar kvar. Ja, det är svårt inte. Och vill ni inte vara med så är det bara lämna. Ja, om ni vill pugga. Precis. Vill ni pugga det senare i veckan så som sagt, detta är ju inte mandatory på något sätt. Och riktigt bra tiden då, även fast vi började 2000. Och fick in lite tries på Sugu. Sug. Som den. Kom in och hyra nu bara. Ja, men vad fan, jag är ju långt bort. Summon me. Bitte. Bitte? Nej, nej. Ja. Jag hade nog inte tänkt vara med på Boa, men hade chestet där. Kan man få ner 2-3 bara för att trada den? Jag vet inte om Windux är någonstans. Nej, har du inte med på Boa får du fan ingen chest. Jo. Men det... kan komma ut igen. Nej, jag kan flyga annars, det är lugnt. Är du saved i Boa? Nej, det är jag inte. Jag har ingen mage kvar, elvet. Ja, ja, men det är lugnt, vi ser. Samman är du med sen, eller? Ja. Om Kahn gick ut. Ganska lite, men då. Rätt ska vara rätt. Tyvärr har man ju det där bara. Alla. Fan, en klen dress med loxen. Det springer runt som ett så dåligt Daniel. Värdigt klick, klick, klick. Va fan, gav vi turning tight till dig, bubs? Jag måste ha sovit. Oh, fy fan. Den här får du inte tillbaks. Trada mig, Bubs. Den håller jag hårt i. Trada Bubs, det gick till fel helt klart. Det håller jag hårt. It's enchant before turning it back. Ja, oh, faktiskt. Här är det helt avet. Ja, ja, jag kan tänka mig. Ja. Det ser ut som ett tankvapen. Mm. Tack så mycket, hörni. Ha det gött. Tack själv. Ha det gött, tack själv. Hej, hej. Inte många kvar. Ja, det är många schyssta locks alltså. Om man kollar rankingnummers. Alltså... Ja, kollat, ja, men det blir lite folk. Ja. Men luktar jag äckligt eller någonting eller? Ja. Ja. Eller va? Ja, tack. Tack, Kyrgios. Börjar bli lite folk. Ja. Vad lackat att man glömde poppa konsumables första ringarna. Man kan väl typ 10 man i den här va? Ja, typ. Ja, här då. Men vi kör typ 14 man eller något sånt där pugs. Så vi skulle nog klara detta på. Ta det lugnt. Nej. Chilla. Nej. Rottunge vill han vara med eller var det något? Ja, jag hakar. Kommer den så? Ja, jag är precis utanför. Annars rollar vi ut cloaken igen. Oh! Oj! Va fan, hårdare. Skulle inte jag få den också? Alltså, det ska inte vara någonting. Fel. Oj! Det var någonting fel den här veckan, jag fattar ingenting. Har inte tanken att du skulle bara rätt in i fickan? Jo. Turning tide, pendant cloak. Fick man 2 emblem så här. Jag kommer sätta... Vänta. Vi ändrar till
grupproller. Klipp jag håller på. Så. Ja, bra. Kör vi. Aspekt. 5, 4, 3, 2, 1. El. Ja, den kommer. Vem har vi som tonta efter? Valfritt. Valfritt ord kommer alla fall. Nu. Aven Elis. Aven. Ja, yep. Aven. Tack för den. Tack för den. Jävla healers. Han tontar du bossen. Aven dog i vårt Arklund. Jag hyllar Aven, Aven tankar. Nej, du. Nu är det björnen. Björnen hade ju varit ett bra alternativ. Ja. Nej, säger han. Det blir inget. En gång och aldrig mer. Lite inte, det är som så här när någon failar, när man ska falla bakåt. Inte catcha en bara, nej, då blir det inget. Det är synd att... Ja. Yes, yes. Ja, men tack och bock och allt det där. Nu ska vi se här. Nu... Det var jag och en Hans som rollade på de här mailglavsen, eller? Jag vet inte vad. Ja, det var du och en Hans och någon med som offspec. Om du tänker på Malli-vantarna. Offspec. Ja, precis. Nej, inte Malli, utan OS. Aha. Ja, just det. Kanske därför. Jag fick ju dubbla vantar nu. Vänta då. Kan ge över de här om någon vill. Länka vilka det gäller. Det är dessa. Oj, var det fel eller? Va? Länkar vi? Vad länkar vi? Ja, jag skrev nog inte fel. Vi ser raid. Så. Tack för raiden, gubbar. Lika kul idag. Ja, tack bra. Så mycket. Tack. Ha det fint. Kommer inte ihåg vilken som håller på dem. Det behöver ha varit jag och en Hans och Goda. Säkert. Ja. Förmodligen. Jag är inte en Hasstoff. Goda är inte här längre. Unlucky. Tänk vad man missade när man mötte mig på Boa. Alltså, helt galet. Precis. Vart har vi en Hans någonstans då? Dalaran. Abyssus. Jag vill köpa två crystals. Nu på en gång. Ja, ingen jävla givet. Det blir... Då skriver du i bussen.
Bra. Då skriver du i... Jag har skrivit, så ge mig bara. Ställ dig i kö. Ja, det har inte tillräckligt. Ge, är det du? Tyst bara, ge mig bara. Ge mig bara. Fick ett vapen så det var tyst. Mm. Kom hit, Vos, med dig, för fan. Vad kostar de? Jag har ingen aning. Mycket har du? Ja, precis. För dig, kompispris, den ligger på 123, så det blir 240 kronor styck. 240 kronor styck, oj jävlar. Precis, Axel.